Hallo, wir machen jetzt oh Mann, ich kann jetzt schon nicht mehr sprechen, aber ich möchte das fertig bekommen. Jeden Tag kann ich leider nicht aufnehmen, also muss ich sowieso im Voraus aufnehmen. So. Ich start. Fyra myror. 4 ants. Två. 2. Nummer tre. Number 3. Fem. 5. En. One. En. We need more chairs. Oh, ich mag die Übungen. Das ist zwar viel, aber die sind relativ kurz, die Sachen. So, Wie? behöver Behöver fler stolar. Jag har hennes telefonnummer. Nej, ja, sollte ich nicht zu laut sagen, jetzt bin ich jetzt länger. I have her number. Telefonnummer. Do you have the number? Har du numret? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Har du numret? Do you have the number? 5, 5. Vill du ha fler kudar? Do you want more pillows? 1. Två, fyra. Fyra. Har du mitt telefonnummer? Do you have Roys telefonnummer? My telefonnummer? Tre. Three. Fem myror. Five ants. Det var ju relativt snö. More or less, mer eller mindre. I sleep approximately 8 hours. Ja. Sover. Ungefär. 8 timmar. En vecka är 7 days. En vecka är 7 dagar. Secretaries work from 9 to 5. Sekreterarna arbetar till från 9 till 5. Det finns ett fönster till. Sex. 10 timmar i veckan. 10 hours. Wait. Det ska komma. Veckan. Okay. Hur många gånger? How many times? En gång. En gång. En gång eller två gånger. Once or twice. Mer eller mindre. Vi kommer om 7 timmar. We are coming in 7 hours. There is one more window that finns. Finns. Ett fönster till. Vi arbetar 8 timmar om dagen. We work 8 hours a day. 9. 9. 6. 6. Han har en hund och 6 katter. He has one dog and
6 cats. Han köper 10 nya rakhyvlar. He buys 10 new razors. 8. 8. Stora mängder mat. Large amounts of food. She is my second wife. Hon är min andra fru. I Sverige bor det 9 miljoner människor. They are living 9 million people in Sweden. Mängden olja är viktig. The amount of oil is important. The boiler is on the third floor. Pojken bor på tredje stycken våningen. The first gångarna. A large number of people. Ett stort antal människor. Antalet soldater är stort. The number of soldiers is large. Jag köper 3 stycken apelsiner. I buy 3 mamma gave it a runda. I buy 3 oranges. Hon har en miljon vänner. Ich glaube, das kann irgendjemand nachvollziehen. Also nicht, dass ich gerne musste, sondern ja. So, hon har en million vänner. She has a million friends, ja, yeah, on Facebook. En siffra. Siffra? Was ist digit? Siffra. Okay. Först och sist. First and last. Ett stort antal människor. A large amount. A large number of people. Andra veckan i maj. The second week in May. Lustig. Tiskar för boy. Ja. Han är det tredje offret. He is the third victim. Vi bor på första våningen. We live on the first floor. Stora mängder mat. Stora mängder mat. Stora mängder mat. Mängden mat. Mängden mat. Oh. The amount of oil is important. Mängden. Mängden. Olja är viktig. A large amount of food. Stora mängder mat. Mat. I Sverige bor det 9 miljoner människor. There are 9 million people living in Sweden. Stora mängder mat. Stora mängder mat.
det som när kommer det som sommaren 12 17 17 17 det tar 14 timmar. It takes 14 hours. He's giving me 15 apples. Han ger mig 15 äpplen. Eller som en stor summa. Jag har 11 syskon. Hello, I have 11 siblings. Jag vill ha 13 nya skjortor. I want 13 new shirts. En 16 år gammal pojke. A 16 year old boy. Han kommer klockan 12. He is coming at 12 o'clock. It takes 14 hours. Det tar 11 timmar. Hans tjej är bara 15 år gammal. His girlfriend is only 15 years old. Men lite märkt oss vad tjej. Vi har tvärs. Vad är summan? Vad är summan? Vad är summan? En stor summa. A large sum. 17 sjöar. 17 lakes. Summan stämmer inte. And the sum is not correct. Det står 11 flaskor på hyllan. And there are 11 bottles on the shelf. 16. 16. 13 personer är borta. 13 personer är borta. Sie Tastatur jetzt eigentlich angenehmer als die andere? Gute Frage. 30 år. 30 years. 20. 20. Jag var sett. He sleeps half the time and sup helfen hälften tiden. Why do you have 40 computers, lol? Varför har du 40 datorer? 60. Halv för igen. Ett. Halv år. Halvt år. De lever i 18 år. They live for 18 years. The house has 19 rooms. Huset har 19 rum. Vi äter middag vid 7:30. We eat dinner at 7:30. Halv åtta är 7:30. The fuck? Där står det nirgends på vad från 8. At past 7:30? 8. Halv past 7. Han har 50 par skor i garderoben. Han har 50 par skor i garderoben. He has the fuck 50 shoes in the closet. 15 pair of shoes in the closet. Hon är 19 och arbetar med sin mamma. Jag vill köpa med 6 par skor och så. Jag vet inte vad ni är med. Jag vet 6 par skor är också ganska viel. Som helst för männa. Heißt ja immer, man haben nicht so viele Schuhe. Ich bin kein Mann, ja, ich weiß. Aber wenn ich mich damit vergleiche, ich muss was trinken. Ich muss sagen, ich trage auch immer bloß ein paar Schuhe.
Also ein paar Schuhe und dann wirklich im Winter zu ein paar anderen Schuhen und das ist es eigentlich. So. Hohen Erniton. Okay, she is 19 and she Hohen Erniton auch arbeitet Mehr. mit seiner Mama. She is and works with her mother. 1,5 år. One and a half years. 40 dagar. 40 days. Vi har nästan 60 äpplen. Vi har nästan 60 äpplen. Vad är vi? Han sover halva tiden. They live for 18 years. De lever i 18 år. Vi har nästan 60 äpplen. We have almost 60 apples. 20 familjer bor här. 20 families live here. Jag behöver 30 sekunder till. I need 30 minutes, seconds more. Kom igen, minutes. Kom igen, minuten. Alltså, det är varje sekunden. De betalar per månad. They pay per month. Det kostar för mycket. Costs too much. A thousand. Tusen. Har du en krona? Do you have a crown? Do you have a krona? Lite komiskt. 80. 80. Det kostar 100 kronor. It costs 100 kronor. Krons würde ich sagen. Sag auch keine Sau Kronor. Er kostet ungefähr 10 Euro. The model has 90 black shoes. Modellen har 90 och svarta skor. De dricker 70 flaskor vin. Okay, they drink. They are drinking 70 bottles of wine. 1,000 ounce, 1,000 euro. 90. 90. Jag har 80 vänner. Vi arbetar 40 timmar per vecka. Work 40 hours per week. Do you have a krona? Har du en krona? 1,000 myror. 1,000 pence. 70. 70. Om 100 år. Hästarna äter 80 äpplen. Hästarna äter 80 äpplen. What the fuck? The horses are eating 80 apples. The paper months. Det betalar per månad. Så. 24. 24. Genomsnittet är 14 timmar. Genomsnittet. Okay, the average is 14 hours.
Han är min fjärde pojkvän. He is my fourth boyfriend. Yes, he is. I swim 100 meters. Ja. Simmar. Simmar. Meter. Ja. Ich schwimme meter. 100 meter. Huset är värt mycket pengar. The house is worth a lot of money. Jag är värd det. I am worth it. Hur mycket är datorerna värda? How much is the fish? Are the computers worth? The brother is 20. My brother is 21 years old. My brother. The restaurant has 21 cooks. Restaurangen har 21 kockar. Männen har i genomsnitt 2 par skor. My man have on average 2 pairs of shoes. Reicht ja eigentlich selbst für den Sommer, eins für den Winter. Was ich habe, ist eins für den Sommer. Also normale Turnschuhe, Dinger, da wie heißt das, Sneaker. Dann habe ich ein paar Stiefel für den Winter. Dann habe ich ein paar Stiefel mit einem 3 cm Absatz, ja. Normales habe ich nicht wirklich einen Absatz. Dann habe ich 2 paar bessere Schuhe und ein paar Schuhe zum Rausgehen, also so Sandalen Dinger. Nicht wirklich Sandalen, wie heißt denn das, wo man einfach nur rein, wie sagen wir, so schön reinschlupft und dann wieder rausgehen kann, ohne dass man irgendwie, da ist nichts hinten dran, also so, ja. Also ich habe 6 Paar Schuhe. Wie ich gesagt habe, 6 Paar Schuhe, ja. So. 25. 25. Glassen kostar 21 kronor. The ice cream. Yeah. The ice cream costs 21 kronor. Jag vill ha 2 meter tyg. I want 2 meters of fabric. The average is 14 hours. Genomsnittet är 14 timmar. Min bror är 21 år gammal. Min bror är 21 år gammal. Min bror är 21 år gammal. Oh, the house is worth a lot of money. Huset är värt mycket pengar. How much are the computers worth? Hur mycket är datorerna värda? Min bror är 21 år gammal. My brother is 21 years old. Om 25 år är jag 50 år gammal. Om 25 år är jag 50 år gammal. In 25 years I will be 50 years old. Yay! Wie viel ist noch übrig? 1? Oh, sind noch 2 übrig. Nein! Jag bor på 6. våningen. Nein! Jag bor på 6. Wohnungen. Oh my god. I live on the 6th floor. The toys are worth hundreds of crowns. Leksakerna är värda desto. Half of 6 is there. Hälften av 6 är... Oh, it's 3. Hälften av 6 är 3. He gives me his 5th son.
Han ger med sin sjätte son. Majoriteten vill ha öl. Jag har inte mycket syn. Jag har skrivit för det. Så vad majoriteten vill ha öl. The majority wants beer. It is a big plus. Det är ett stort plus. My mom is twice as old as I am. Mamma är dubbelt gammal. Som jag? Ja. Alltså, dubbelt så gammal som... Dubbelt så gammal som jag. En majoritet av prästerna arbetar på söndagar. Majority of priests work on Sundays. Sag jetzt falsch. Jag har söndag nicht geschrieben. Varom? Hälften av böckerna är mina. Hälften av böckerna är mina. The majority wants beer. Majoriteten vill ha öl. Jag vill ha dubbelt så mycket. I want twice as much. 2 + 2 = 4. 2 + 2 is 4. Is crap sheet. Femte hjulet. The fifth wheel. Det finns hundratals lampor i affären. There are hundreds of lamps in the shop. Du får hälften av brödet. You get half of the bread. Vad gör du den 6 juni? What are you doing? What are you doing? Ich bin schneller als ich denke. What are you doing? What are you doing? What are you doing the 6th of June? 10 + 2. 10 + 2. Femte hjulet. Alltså, är det all? Ja, fast. De är dubbelt så många som vi. He gives me his fifth son. Han ger mig sin femte son. My mom is twice as old as I am. Min mamma är dubbelt så gammal som jag. En majoritet av prästerna arbetar på söndagar. The majority of priests work on Sundays. Femte hjulet. Femte hjulet. De är dubbelt så många som vi. Det är dubbelt så många som vi. They are twice as many. Or twice as many as us. Yay! Så, och det letzte. Den 8 december. The
December. Remember the 8th of December. Vi frågar sammanlagt 100 personer. Vi frågar sammanlagt 100 personer. Alltså, vi ask a total of 100 people. Den 9 april. The 9th April, 9th, the 12th April. Thousands of people read their books. Tusentals människor läser böcker. Den sjunde dagen. Were you born in the 20th century? Är du född på 1900-talet? Det sammanlagda antalet. The total number. Vi bor i det nionde huset till höger. We live in the 19th. In the 9th. Huset. Advokaten har tusentals vänner. The lawyer has thousands of friends. Hon är i sjunde månaden. She is in the 7th month. I'm a female. 1900-talet. The 20th century. The total number, den sammanlagda antalet. Total number, det sammanlagda antalet. Antalet. Hon bor på 8:e våningen. Jag har stått så länge. Vad är en spesien? Hon bor på 8:e våningen. She lives on the 8th floor. Jag arbetar sammanlagt 3 veckor. I work a total of 3 weeks. The 9th of April. Den 9 april. Hon har tusentals böcker. She has thousands of books. Nein, habe ich nicht. Är du född på 1900-talet? Är du född på 1900-talet? Nu spörs det först. Släpp mig tillsammans. Så 1900 T. Alltså talet, okej. Okay. Han kommer på 8:e plats. Here comes in 15th place. Den 9 april. The 9th of April. Är du född på 1900-talet? Yes. So, wunderbar. Haben wir den